Och lite priser, Petter Karlsson som inleder VFs Amerikaresa final med att en liten halvskäll får man säga med Kalpe. Så Petter, vi vänder oss där av i kameran. Så, grattis. Tack så mycket. Ja, det löste sig perfekt. Ja, jag har nog aldrig haft så tur i alla fall. Aldrig haft sån tur, kändes det så? Ja, det kom som på beställning för ja, annars hade jag nog inte fått luckan i tiden. Visst. Men du vann förhållandevis enkelt sedan? Ja, jag hade körde ingenting så det var väldigt lätt. Det låter bra. Hur 20 poäng, ledning efter första avdelningen och sen är det BMs crescendo i nästa. Har du värmt? Nej, jag ska värma efter fjärde. Och det de har sagt är att den har ett lopp i kroppen nu. Så de var rätt så positiva och den var ganska snabb ut. Så vi provar att köra lite och se vart vi hamnar. Det låter som att du kan komma tillbaka efter lopp 7 också. Jag hoppas det. Och då blir det enkel seger i VFs Amerika-resa. Vad gör du annars när du inte står i vinnarcirkeln? Ja, jag jobbar hos min far där, Hans Karlsson, och med familjen och vi jobbar på att försöka få framgångar. Ja, det verkar som att du lyckas väldigt väl. Ja, idag gick det bra i alla fall. Grattis! Tack så mycket!